podcast. An idea is a network on the most elemental level, right? The internet is the most important storytelling invention since the concept of language. The internet is all about dialogue. Plats på scen för webbdagarnas moderator Katarina Strömberg. Hej och varmt, varmt välkomna till webbdagarna Stockholm 2016. Jag heter Katarina Strömberg, som sagt, och jag är chefredaktör på Internet World, kursledare på Webbdagarna Academy och moderator här på Webbdagarna. När vi i september förra året diskuterade vilket tema vi skulle ha för Webbdagarna Stockholm i år, passerade vi ämnen som Better Business och Optimera, vandrade förbi content, kontext och den nya användaren för att landa i det som blev årets tema slutligen, kunden i fokus. Med allt vi kan mäta och testa idag, med alla data vi kan samla in, med alla faktorer vi kan analysera, är det lätt att glömma att det finns någon där i slutändan, användaren av produkten eller mottagaren av ert budskap. Och vart tog kunden vägen i produktutvecklingen, i kommunikationsplanen, i internkommunikationen, i marknadsföringskalendern? Och kunden i våra tema är mycket mer än den som köper en produkt. Det är användaren av din tjänst, besökaren på din webbsida, personen som ska nås av den information som du vill skicka ut. Att ha kunden i fokus handlar om att göra kunden framgångsrik, som en av våra talare sa när vi talades vid innan webbdagarna. Och det är inte bara kunden som riskerar att, det är inte bara data som riskerar att dölja kunden. Även tekniken kan komma i vägen för slutmålet. Med fascinationen för tekniker som Internet of Things och VR, virtual reality, och de är ju fascinerande, är det lätt att glömma att tekniken bara är en väg som bär budskapet fram till kunden. Imorgon ska vi faktiskt ha något så ovanligt som ett teknikblock här på webbdagarna. Men det blir inte tekniken för sakens skull. Det kommer att handla om möjligheterna med Internet of Things och virtual reality, och hur vi kan kommunicera via dem. Kunden i fokus kan ju kännas självklart som någonting, det är väl bara sunt förnuft. Det är väl självklart att vi har kunden i fokus. Men det är många som har utnämnt kunden till den viktigaste trenden 2016. Analysföretaget Forrester till exempel, de spår att 2016 blir det år när företag satsar stort på att öka sin digitala kunskap. Helt enkelt därför att kunden driver på och kräver det. Den som inte förändrar efter kundens behov riskerar att gå under, menar Forrester, som lyfter fram personalisering av kundupplevelsen som den viktigaste trenden just nu.
Eller den trend som Gartner lyfter fram som den viktigaste trenden i sin rapport över 10 tekniktrender 2016. The device mesh. Gartner menar att vi kommer att få se ett skifte ifrån vanlig mobilitet till en situation där användaren finns i mitten och är mobil och helt omgiven av apparater. Sensorer, bärbar teknik, smart hemelektronik, apparater i bilen med mera. Och mitt i det här nätverket, i den här mesh, finns kunden, användaren, i centrum. All den här tekniken kräver att man skapar en för användaren sammanhängande upplevelse. Något som Gartner kallar the ambient user experience och lyfter fram som en viktig trend just nu. Bill McAitis, som är CMO på Slack, konstaterar i en intervju i Mashable i december i vintras att kundens röst har aldrig hörts högre än nu i och med de sociala plattformarna. Han menar att allt fler företag förstår vikten av den här typen av marknadsföring och att därför allt fler företag kommer att bli kundcentrerade. För idag är det ju kunden som styr, användaren, besökaren. De förväntar sig en digital upplevelse som inte bara fungerar utan som ger dem det där extra värdet. Som hjälper dem i deras jobb, lyfter dem i deras yrke, som gör dem framgångsrika, som sagt, och som är anpassad efter deras personliga behov. Och kan de inte få det hos er, går de helt enkelt någon annanstans. Kunder idag är mindre lojala, de har mer makt, eftersom de på bara några sekunder kan dela med hela världen vad de tycker om ert varumärke eller omdöme. De är mer insatta, mer pålästa och de är samtidigt svårare att kartlägga. De är ganska komplexa. I en värld där det är kundens omdöme som bygger varumärket gäller det att veta vad kunden vill och vad kunden tycker. Att hitta exempel på företag som sätter kunden i fokus är inte så svårt. I alla fall inte om man tittar på olika saker som företagen gör för att sätta kunden i fokus. Everlane är ett amerikanskt företag som tillverkar kläder för män, kvinnor och barn. De använder någonting de kallar för radical transparency, radikal öppenhet. På deras webbsida kan man läsa reportage från de fabriker ute i världen som de använder. Ända ner på detaljerad nivå, hur många anställda varje fabrik har och till och med hur varmt det är i landet där fabriken ligger. Och det verkar fungera. Everlane som drog igång 2010 hade 2012 ungefär 200 000 kunder för att förra året 2015 var uppe i ungefär 1 miljon kunder. REI, Ray, är ett amerikanskt företag som säljer utrustning för utomhusaktiviteter, för friluftsaktiviteter. Och i höstas under Black Friday, som ju är en av de allra största köphelgerna i USA, valde de att helt hoppa av. Och istället uppmana sina kunder att gå ut i naturen och ha roligt. 12 000 anställda fick ledigt. Både onlinebutiken och den fysiska butiken stängde. Och resultatet? Ja, de uppmanade kunderna att göra inlägg under hashtaggen #optoutside. Där har det gjorts ungefär 1,5 miljon inlägg. Där berättade kunderna vad de hade gjort ute i naturen, vilka friluftsupplevelser de hade tagit del av. De fick mycket uppmärksamhet för kampanjen och många andra företag och organisationer hängde på. Till exempel American State Park som gav fri entré på olika parker och friluftsområden. Ordnade olika aktiviteter, tävlingar etc. På samma tema valde den brittiska matvarukedjan ASDA att hoppa av Black Friday i höstas.
De hade haft Black Friday-erbjudande några år, men fått återkoppling från kunderna som kände sig pressade att handla under just de här Black Friday-dagarna. Kunderna sa att de kände sig som gisslantagna av affären. ASDA valde att istället satsa på erbjudanden som var utspridda under en längre period, ända fram till jul. Och ett bra exempel i all sin enkelhet tycker jag att Agria djurförsäkringar är. De skickar ett sms till husse eller matte med en grattishälsning när det försäkrade husdjuret fyller år. Ett bra och enkelt exempel. Ett rykande färskt exempel är lanseringen av spelet Tom Clancy's The Division som släpptes för några veckor sedan. Där lovar tillverkaren Massive Entertainment, Ubisoft, redan från början att det kommer komma 5 uppdateringar till spelet under året som kommer. Man berättar till och med vad de här uppdateringarna kommer att innehålla. Och det här är inte så vanligt i spelvärlden, men tillverkaren motiverar det med att man vill redan från början tala om för spelarna, kunden, vad man kommer att ha för relation med företaget framöver. Ni kommer att få höra många exempel på att sätta kunden i fokus här under de här 2 webbdagarna. Till exempel ett case från Dustin idag och ett annat case från hotels.com imorgon. Och nu tänkte jag att ni skulle få fundera vad det innebär att sätta kunden i fokus. För er och för ert företag. Vänd er till någon som sitter i närheten och sen så diskuterar ni tillsammans i 2 minuter. Vad innebär det egentligen på riktigt att ha kunden i fokus? Varsågoda. Välkomna. Se vänligen till att inte lämna några tomma stolar när ni sätter er. Välkomna. Se vänligen till att inte lämna några tomma stolar när ni sätter er. Det är faktiskt en helt fantastisk känsla. Det är en helt fantastisk känsla när ett fullsatt Waterfront sitter och diskuterar tillsammans. Hur det låter här framme är jättehärligt.
Jag hoppas att ni har kommit fram till någonting smart nu, så får vi se om ni tänker annorlunda efter de här två webbdagarna. Jag kan inte prata om årets tema, kunden i fokus, utan att nämna någonting som fascinerar mig personligen extra mycket just nu. Och det är growth hacking. Growth hacking är ett begrepp som myntades 2010 av Sean Ellis, entreprenör och investerare. Och innebär i korthet att man använder dataanalys, sociala plattformar och mekanismer och allmän påhittighet för att synas, få ut sitt budskap, sin produkt och för att skapa tillväxt. Data, kreativitet och nyfikenhet brukar vara tre ledord. Och kända exempel på företag som har utnyttjat growth hacking-metoder för att växa är till exempel Dropbox. Ni kanske kommer ihåg att de lät befintliga användare få extra lagringsutrymme om de bjöd in andra användare att använda tjänsten. Airbnb, Twitter och Facebook brukar också nämnas i sammanhanget. Och ett exempel som jag tycker är lite extra spännande är lanseringen av e-postprogrammet Mailbox. Det var ett program som släpptes 2013 av företaget Orchestra. De utlovade nya spännande funktioner för e-posten, bland annat smarta sätt att sortera och arkivera mejlen. De blev väldigt omskrivna och omtalade redan innan lansering. Och då kunde man föranmäla sig till tjänsten, vilket 380 000 personer gjorde. När tjänsten väl släpptes fick man inte tillgång till den på en gång, utan man hamnade i en kö. Där man sakta såg sitt könummer ticka ner från någonstans kring 800 000 eller något sånt där från början. Idag, Orchestra köptes av Dropbox faktiskt strax efter lanseringen av Mailbox. Och idag har de lagt ner programmet. Det gjorde de den 26 februari i år. Men det är ändå ett bra exempel på growth hacking-metoder. Och ett annat företag som jag har jobbat länge och smart med growth hacking är LinkedIn. Till exempel endorsement-funktionen som ni säkert alla har använt. Där man kan framhäva egenskaper som personer i ens nätverk har. Saker de är extra bra på. Och LinkedIn fortsätter att jobba bra med growth hacking. Med många personligt utformade erbjudanden som är formade just efter kunden. Growth hackers använder data. Men de har hela tiden användaren, kunden, besökaren i fokus. Mer om att använda growth hacking kommer ni att få höra idag på förmiddagen, om en liten stund bara. Här på webbdagarna är ni i fokus. Allt vi gör här är för att göra er ännu lite mer framgångsrika, ännu lite smartare, ännu lite bättre utrustade att klara utmaningar på jobbet. När jag håller skrivkurser på webbdagarna Academy brukar jag poängtera vikten av att skriva för läsaren. Vad är det läsaren vill ha? Inte vad jag vill säga eller vad chefen vill att jag säger eller vad företaget vill, utan vad läsaren vill. Och vi journalister brukar säga, vad är grejen? Vad är vinkeln med den här nyheten, trenden, intervjun? Vad ger den läsaren? Och eftersom webbdagen är ett journalistiskt och redaktionellt drivet event jobbar vi precis så med programmet. Vad är grejen med den här föreläsningen? Vad är vinkeln på den här föreläsningen? Vad kan den ge er besökare? Hur kan den göra er mer framgångsrika? Och jag har sällskap av redaktionen som kommer jobba här under webbdagarna. De sitter här på scenen. Det är Emelie Fogelstedt, Mats Stålbröst och Sofia Nilsson. De kommer att bevaka webbdagarna och bland annat vara aktiva i sociala medier. Om ni har frågor till talarna, ställ dem på Internet Worlds Facebook eller twittra dem under hashtag webbdagarna. Så kommer redaktionen i mån av tid lyfta upp dem till talarna efter föreläsningarna. Och när talarna kliver upp på stora scenen här kommer ni att få höra musik som ni känner igen. Eller musik som är så där lite bekant men svår att placera, eller för den delen musik som ni aldrig någonsin har hört. Vi har frågat alla talare på stora scenen om deras favorit tv-serie eller favorit online-serie eller till och med film. Och det är musiken från den som ni hör när de kliver upp på scenen.
När jag klev upp här alldeles nyss så hörde ni musiken från den japanska anime-serien Sailor Moon. Vi är många här inne och det kan vara bra att veta var nödutgångarna finns om vi behöver komma ut snabbt. Det finns tre stycken uppe så, där på sidan och där på sidan. Trådlös nätverk har vi förstås. Det heter webbdagarna 2016 och lösenordet är webbdagarna med inledande versal. Om ni twittrar och instagrammar så glöm inte hashtagga med webbdagarna. Efter dagens program får ni inte missa vårt AV, After webbdagarna, ute i utställningsområdet. I år är det extra festligt och förgyllt med prisutdelning av topp 100. Och om ni inte har gjort det redan så rekommenderar jag att ni laddar ner vår app, webbdagarnas app. Eftersom vi vill ha kunden i fokus så har vi en nyhet i appen i år. Under eftermiddagens kunskapsspår kan ni direkt efter varje föreläsning tala om hur givande den här föreläsningen var för just er. Som vanligt hittar ni program och all annan information i appen också. En annan nyhet i år är att vi livesänder webbdagarna inte bara i vanligt format utan även i VR 360-format. Båda livesändningarna finns på internetworld.se.